speciellt om man säger att jag har sett henne helt blåslagen och bla bla bla. Hon har ringt mig helt livrädd och bla bla bla. Jag hade varit så här, varför har du inte liksom snackat med polisen överhuvudtaget? Om helt du får låta som att hon är helt jävla utsatt. Inte bara det, du gulligulla med Krippa istället. Mm. Alltså inte ens ta avstånd. Alltså förstår vad jag menar? Alltså, så här, ja. Och vi hörde också det här som Krippa sa i telefon till Julia. Ja, exempelvis det här med att ha ett annat barn i sitt knä. Klu kan fortfarande efter det gulligulla med Krippa efter att han har sagt de här sakerna. Kan du få upp den? Så kan vi lyssna på det. Vilken minut är det han säger det där? Så här är det. Du får hitta någon som kan köra hem mig till Karlskoga. Och du kör hem mig till Karlskoga? Ja, så här är det. Jag menar allvar nu. Jag orkar inte fara. Jag har bett dig att hindra. Det är 3 veckor sedan. Vi har fortfarande inte bott hos tandläkaren. Nu är håret så pass djupt så att hon gråter. Hon har jätteont i munnen. Du vet att du kommer åka dit för barnmisshandel på tandläkaren bara så du vet om det. Jag vet inte, därför att jag kan inte ta henne till tandläkaren. Jo, det kan du. Du kan fortfarande ta henne till en jourtandläkare, Kristoffer. Jag har redan pratat med Sos om det. Och vi ska skriva över. Nu ska Chloe skrivas över och bo hos mig istället. För du har ingen egen bostad. Du har inget eget rum. Slut allt. Jag skiter. Du ska inte sitta och hålla en sak till som är jävligt viktig. Du ska inte sitta och hålla en liten jävla n***unge framför min unge. Fattar du det? Jag säger bara det direkt till dig. Du, alltså, fattar du nedifrån mot ditt egna barn? Du har inte pratat med mitt barn på en vecka, sen ringer du till henne. Och sen har du ett annat barn i handen. Vad fan tänker du med egentligen? Vad spelar det för roll, eller vad? Det spelar ingen jävla allvarligt talat. Är du dum i huvudet? Men om jag hade haft ett till barn, Kristoffer, då hade väl det där varit samma sak? Det är väl för fan inte samma sak som du har ett till barn som har någon annans jävla barn i handen. Men vad det spelar det för roll? Det spelar jättestor roll när du ringer till henne. Hon undrar ju, varför håller hon ett annat? Varför har hon inte avsett mig? Varför gör hon inte saker för mig? Som hon säkert undrar också var. Men vänta. Vänta, vad är... Jag fattar inte... Kommer du ihåg min och vänta, Julias vänta. Live? Vad är problemet för honom här? Är det att ungen är svart eller är det att det är en annan unge? Alltså oavsett att han uttalar sig på det viset i efter... Det är båda grejerna, båda grejerna. Ja. Men alltså, det här, om man lyssnar på hela min video, jag vet inte om ni har sett hela min video. Nej, jag såg inte klart hela. Jag lyfter upp först är ju hur han satt i min studio och skulle be om ursäkt till allihopa för att han hade uttryckt sig rasistiskt. Mm. Och han ville förbättras och förändras. Och sen har ju Linnea nu i ett halvår, ett år sagt att han har förbättrats och har förändrats. Och sen kommer jag ut och visar att han inte har förbättrats och inte har förändrats. Jag säger också i min YouTube-video att Aaron Krippa har varit min bästa vän. Nu, just nu och vi här Linnea och allt det här hade varit liksom över. Han gick aldrig tillbaka till henne. Han var med oss. Han var min bästa vän. Hade jag fått höra det här så hade jag varit den första som går ut och hänger ut honom för det här. Spelar ingen roll, han har varit min bästa vän. Medan Klu då kan fortfarande efter att han hört det här gulligulla med honom. Förstår du? Ja, that's fucked up. Helt ärligt. Och Klu är muslim. Också gift med en utländsk tjej. Vänta, va? Bro, han är ju broder till dig ju. Klu har själv inte helt svenska barn. Okej. Okay. Ja, det är det jag vet. Men vänta, är det något konstigt med det jag säger? Jag vet inte. När konverterar han till islam? Man uttrycker sig rasistiskt. Jo, det är alltså, vänta, vänta. Jag förstår absolut vad du menar. Och... Säga svärpodden med mig, Ali Gorgi. Jag tänker bara, när fick Klu reda på det här och kan vi bekräfta att de fortfarande är vänner? Ja, det kan vi. Ja, men det är klart att de är vänner. Alltså efter att den här videon har läckts. Min video kom ju för fan för hur länge sedan som helst. Typ 2 veckor men tror du Klu har haft kännedom om det här? Tror inte du att Klu har sett min video där jag pratar om Klu? Ja. Alltså. Ali, nu får du fan ta och lugna ner alltså. Jo, nej, men min fråga är inte det. Min fråga är, tror du Klu har haft kännedom om den här videon där Krippa har uttalat sig på det här viset innan du läckte den? Nej. Det hade han säkert inte. Okej. Okay. Men han vet om det nu. Och du läckte videon... Han vet om det i 9 dagar. Ja, 9 dagar, okej. Okay. Kan vi bekräfta att de är vänner sedan dessa 9 dagar? Jag kan inte bekräfta någonting, för jag kan inte sitta och bekräfta på det sättet. Ja, okej. Okay. Men har du sett honom ta upp det här i nyheterna? Nej, det vet jag inte. Men om de nu fortsätter... på Instagram-nyheterna? Han har inte nämnt något om det. Sant, han har inte sagt till Jack om det här. Det är sant. Alltså, att inte säga något är att säga något. Men om Jocke gör läpparna, då går det bra. Där har du en jättebra poäng. Då måste man vara snabb. När Jocke gör läpparna ska man vara snabb. Okay. Men när Krippa uttrycker sig rasistiskt så håller man käften. Ja, det är så här, man behöver inte höra honom säga jag är vän med Krippa. Nej. Vi vet
att de pratar med varandra. Ja. Förstår du? Så han, jag är 100% säker på det. Så det han kan slingra sig ur det här och säga, jag hade inte hört videon. Det är typ... Ja. Han kan säga allt möjligt skit. Men alltså det finns så mycket grejer som jag tycker så här... Och sen kanske jag låter så här, för att jag ogillar Clue. Men det är så här... Så, är det jag som är dum i huvudet? Alltså undrar jag. Alltså förstår jag menar? Nej. Säg det till mig då. Jag vill jättegärna veta om det är så. Alltså när det kommer till det här... Nej. Nej, alltså om du är den här nyhetskanalen du utger dig att vara, du vet, opartisk drama. Det här är ju extremdrama. Det här är bästa FN-drama alltså, du kan göra och få. Det här är, ja, dunder. Hur kommer det sig att du som vill ha klicks och vill ha drama inte läcker något sånt här allvarligt? Det här är ju helt efter det han säger. Eller ens rapporterar om det. Och Anjo kom ut i en ny video, ja, där han kunde dela med sig av det här sense. Och det här. Där han uttrycker sig så och så. Förstår du? Ja, ja. Vi behöver inte spela dumma. För ärligt talat, vad tror ni hade hänt på Klunius om Jocke hade uttryckt sig så här? Oh, alltså, han förstår hade fått jobb på Expressen. Vi behöver inte slåssas, förstår du? Ja. Eller om du hade gjort det till exempel. Om man bara tänker lite, förstår du? Jag förstår ändå Alice, som vill, du vill vara väldigt, väldigt neutral. Vilket det är bra, jag gillar dig för att du är precis som du är. Men du vet, tack. Man, alltså, ibland måste man nästan blunda på riktigt för att missa vissa saker. Ja, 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 det här är ju supertydligt. Och det var till och med ett extremfall det här. Det här är inget vanligt skratta åtfall. Eller nej, gud vad dumt. Det här är ju alltså ett grovt problem människor. Det här är vidrigt på riktigt. Och som du sa, Anjo, han säger att han har förbättrats och ändrat sig. Och så hör man på hans röst. Det är verkligen avsky i rösten. Det är inte, okej, han är arg på grund av någon situation med sin dotter. Och sen bara helt plötsligt, ja, men den här en ungen, det är såhär, bro, okej, ni pratar om tande. Men varför jag tar upp det med att Clue har ju halvsvenska barn, för att jag har också halvsvenska barn. Ja. Mina barn är halvsvenska, halvchilenare. Ja. Och jag tog det här snacket med Krippa. Alltså, way back. Ja. När jag fick höra de här sakerna som Linnea läckte. Jag bara så vet, mina barn är inte helt svenskar. Förstår du vad jag menar? Hur ser du på mina barn? Just som inte det. Har rent svenskt blod. Och då fick jag han verkligen krypa till korset. Då var jag så här, försvara sig och förklara sig. Och var typ så här, jag är inte sån längre. Och det, du vet, jag försöker förbättras och förändras. Och sen så försökte han säga, jag vet inte om hur hårda ni kvar med orden, men han sa ju typ så här, alltså jag gillar inte bl***. Jag bara, vad menar du? Jag bara, Lisen är inte svensk. Han bara, Lisen är inte en bl***. Nej, vad fan är det där? Han bara, en typ av invandrare, säger han då. Okej. Förstår du? Ja, då handlar det om värderingar. Han säger typ så att så länge du är min vän så är han inte rasist mot dig, typ. Förstår du? Alltså, det var så konstigt. Jag fick ta ett allvarligt snack på honom för över ett år sedan. Alltså typ, när allt det här uppdagades från Linnea. Förstår du? Medan Clue, jag kan inte ens tänka att han ens har tagit den här diskussionen med honom överhuvudtaget. Nej. Förstår du? Eller det vet vi ju inte, men jag har svårt nej, att vi säga vet det. Inte, men jag tror inte. Alltså, mest sannolikt nej. En annan grej också när mest det kommer till just Clue. Om han inte delar nyheter på sin kanal på så. Allting, varför jag känner igen det här mönstret också, det är ju för att när Lyxfällan-grejen läckte, så vi blev ju sams efter det. Ändå, jag flät ju honom för det. Men det han sa till mig, och det här jag vet att jag pratat om det tidigare för många, många år sedan. Men det han sa till mig var så här, och det här tycker jag är fucked up. Jag vet, sen får alla tycka precis som du vill. Jag säger bara min åsikt nu. Jag sa till honom så här, jag bad dig inte gå ut med det här. Varför gjorde du det när jag bad dig att vara tyst om hela Lyxfällan-grejen? Och han säger så här, alltså det är ingen som bryr sig. Ni har varit med i Lyxfällan, det är tv-program. Det är ingen som bryr sig. Han bara, hade du där, lyssna noga nu. Han bara, hade du däremot slagit Lisen, så hade jag aldrig gått ut med det. Hey, what? Och det sjukaste här. Då sa jag till honom, jag bara... Alltså, verkligen, hundra gubbar. Jag bara, men Clue, även om vi är vänner, om jag slår Lisen, då ska du ju självklart gå ut med att jag är en kvinnomisshandlare, fattar du väl? Det spelar ingen roll om du är min vän eller inte. Du fattar att du inte kan hålla sådana saker hemligt. Du är gärd. Förstår du? Så han erkände öppet att... Jag kan tysta kvinnomisshandel. Wow. Men jag kan inte tysta att de är i tv-program. Alltså, jag tänker det är bättre att jag är tyst. För annars kommer jag säga väldigt, väldigt fula och dumma grejer. Och Lisa, jag vet att jag har tagit upp det här för flera år sedan. De som har följt mig sedan way back, de vet redan om det här. För jag har gått ut med det här förut. Damn. Nej, jag har aldrig hört det här, Anjo, och...
Jag är fan, alltså jag är jättebesviken och tom på ord. Det är så han alltid jobbat, alltid kommer att jobba. Alltså han kommer aldrig förändras. Äckligt alltså. Därför jag, det, och jag tappade för länge sen, förstår du? Det är det som är grejen. Och jag är en sån här person att, och jag har sagt till Jocke massor med gånger, Jocke är alldeles för snäll. Jocke kan fortfarande ibland behandla honom med respekt han inte förtjänar. Förstår du? Men... alltså... vi skriver till Klo, va? Ja, alltså... jag hoppas att han vill gästa, helt ärligt. Alltså... ja, det här, efter det här, det är typ... alltså, han bro. Har mycket att säga. Om bara liksom... jag hoppas det, men grejen är... han kommer aldrig han kan också gå ut och förklara det här som jag säger nu, eller säga att jag ljuger, eller vad som helst, i en nyhetsvideo. Sant. Han kan göra vad... alltså, även de här prinsen som jag delade med mig om för 8 dagar sedan. Ja, men han, skulle... haft, alltså, han har varit inaktiv i 8 dagar. Eller 9 dagar sedan var jag släppt. Han har varit inaktiv i 8 dagar på sin YouTube-kanal. Och då kan man tänka så här, varför då? Ja, det kanske inte finns några nyheter. Men vänta lite, jag har precis sagt att du sitter med en video där han spottar den i ansiktet. Skulle det låta som att det inte finns nyheter att prata om det? Mm, precis. Du, han väljer ju att vara tyst av en anledning. Mm. Alltså, det blir inte nyheter för han om det handlar om honom. Nej, men han... det sjukt är inte, om det inte stämmer. För han säger till er att det stämmer inte. Mm. Men han kan inte gå ut och dementera det offentligt. Exakt. Utan han säger det till er bara. Jo, det är konstigt. Nej, jag vet inte. Ja, jag vet inte. Alltså, det vore ju bra att sitta och prata med han och ställa alla dessa frågor till honom. Och inte bara ta han på orden utan även se hans kroppsspråk. Alltså, sitter han obekvämt, ljuger han. För du vet, kroppen talar ju också mer än ens ord gör. Det är lätt att komma undan med att säga de rätta sakerna. Men när man ställer jobbiga frågor, då kan det bli svårt att... liksom, en lögn kan lysa igenom trots allt. Eller han lämnar och man är fortfarande såhär, nej jag vet, men såhär, vi har en skum känsla kvar. Exakt. Och det säger ju också väldigt mycket. Så det vore ju superintressant. För det här är allvarliga saker. Både det du sa, det här med att jag hade inte sagt om det var så att du hade våldfört dig på din fru, alltså, det där... eller det här om att han känner till att Krippa har uttalat sig på det här viset och ändå låter det slide. Jag vet att han tystar, förstår du vad jag menar? För att han hade redan sagt till mig öppet att han skulle kunna tysta om jag slog Lisen. Varför skulle inte de kunna tysta rasistiska uttalanden eller om han har sett riktiga blåmärken eller whatever. Och hur ska man, hur ska jag man... se sminkade grejer? Om Linnea hörde av sig till mig med riktiga bevis. Ja, ja, ja. Du från början, ut. Från dag ett. Ja. Där har det en helt annan sak. Jag fattar. Och problemet är, hur fan ska man ta en sån nyhetskanal seriöst då? Alltså helt ärligt, hur ska man ens respektera en sån som kallar sig för nyhetskanal? Men hur ska man ens kunna respektera en vuxen man som har en fru, som har... han har väl en dotter? Nej, men alltså, det går inte att respektera en vuxen man som beter sig exakt. Så illa. Men det, alltså, och, det finns idioter där ute, det absolut. Vet vi. Men nu är du en profil, låt säga, på sociala medier. Vilket han är, han är en plattformprofil, han har en röst. Hur ska vi respektera den rösten om det är nu typ viktigare än någonsin att den får faktiskt... ställas till svars så att folk kan veta vad är det för trovärdighet. För annars kan jag tänka så här, vet du vad, skitsamma hur det går för den kanalen. För om du sitter och beter dig så pass illa så att du leker dum när det väl kommer till kritan, då är du säkert villig att fortsätta och göra ännu värre saker. Alltså helt ärligt, precis. Så tolkar jag det så. Jag står helt bakom ja, dig där. Jag vet alltså. Det fan alltså, jag tom på ord är jag. Alltså jag är arg. Ja, men ni får ju bjuda in, men jag tror inte han kommer ställa upp. Och jag det säger ju sig självt också en del alltså. Nej, det vore ju nice att ha er båda i ett och samma avsnitt. Men det kommer vi definitivt kunna glömma. Men även att bjuda in honom och höra honom bara alltså, liksom. Men alltså, vad hände sist i chatten när han bara, han kunde skriva att han inte kunde skriva. Ja. Vadå? Ja. Han sa han skrev ju grejer. Men ja, man har ju så här, du vet, autocorrector typ. Auto så där bättre filter, ja. Ja. För svordomar och så. Typ AI eller? Ja. Någon bot. Ja. Sen han skrev grejer. Du vet, han skrev ju svordomar. Han sa nej, jag skrev inte svordomar. Det stod svordomar, så fuck det här och fuck den här snubben och så här grejer. Så det fanns ju grejer. Han bara, nej, jag svär inte, men det fanns ju tydligt svordomar. Okej. Och ni kunde se att han svor. Ja ja. Jag kunde se. Så att han ville bli censurerad antar jag. Va? Han kanske ville bli censurerad.
Det blev automatiskt censurerat. Men att han valde att skriva med svordomar för att han vet om att det kommer censureras. Att han gjorde det med flit. Bara för att typ såhär, jag kunde sitta och hetsa som fan med folk och gå in i folks morsor och allting. Mitt syntes ju. Men det är för att jag valde inte att använda svordomar. Ja, precis. Jag blev ju så här. Det kom upp typ en så här. Något verktyg typ när jag skrev så här: ej fan i att gå in i folks mammor eller någonting sånt där. Nej, det verktyget, jag la dig som mod. Aha, jaha, men va? Okej. Okay. Du får så skiftnyckel. Aha, nej men okej. Okay. Alltså oteknisk.se. Men har vi något mer på Clue? Är vi färdiga med han? Jag skulle säga att vi är nog färdiga med Clue. Alltså, det här var superavslut. Alltså, inte på ett positivt sätt då. Men det var en... Men det kommer ju också alltid vara folk som stör sig på... Det spelar ingen roll vad jag säger. Och det där måste ju folk, alltså alla YouTubers egentligen, lära sig hur det fungerar. För att jag kan räkna med att det kommer vara massvis med snorungar i chatten just nu. Hej allihopa, hej chatten. Tror att du skriver massa mat om mig och vilken anjo bandjo chips du tar hit och dit. De skiter ju i vad jag berättar. De hetsar bara. För de själva hade inte brytt sig om någon kvinna får stryk. Nej. Förstår du? Och det säger rätt mycket om de människorna. Precis, och det här är varför det här, alltså jag blir så arg. Det är för att alltså om han nu verkligen är sån, då är han, det är sådana som han som gjorde att jag kunde bli alltså slagen framför mitt ex polare och ingen bröt in. Alltså jag blir typ alltså ledsen för att det är så jävla alltså förminskande och förnedrande att man liksom tittar. För att man vill ju inte möta ögonkontakt med den som alltså skadar en. Eller jag vill inte det. Och jag tittar på de här. Och alltså, de tittar. De vänder sig inte ens bort. De ser vad som händer men gör ingenting. Och det gör, alltså man känner sig så liten som människa när man blir utsatt för sånt. Och det värsta är typ de som bara tittar. Mm. Och det där menar, och det där som att... Grejen är så här, från hela grejen från början med Krippa så vill jag få reda på sanningen. Förstår du? Och om Linnea då hade kunnat komma till mig med riktiga bevis, då hade jag slaktat honom. Det hade inte spelat någon roll. Förstår du? Men det enda jag fick se hela tiden, det var ett sminkat blåmärke från samma dag som han vloggade och inte hade ett blåmärke. Förstår du? Så allting hon kom med kunde han bevisa att det där är ett sminkat blåmärke. Det var ju bara han som gick ut och exposade det med sminkade blåmärken också. Clue däremot säger att han har haft FaceTime-samtal med henne, fått se riktiga blåmärken. Han skickade, och det här går inte att fejka, för han skickade ett ljudmeddelande till Jocke där han säger typ så här: ah, jag pratade med Linnea och ringde mig och grät, var livrädd. Och han var ju jättehotfull och våldsam. Och det här finns ju med i min video, om ni ser hela min video. Där jag drar upp ljudinspelningen igen. Jag har gjort det flera gånger, använt den ljudinspelningen. Där han säger till Jocke att... Ja, och sen så hör man då Krippa kommer in och skriker på henne. Typ så, du ska ha käft om de här grejerna och inget av det här ska läcka ut och bla bla bla. Där skickar han ett ljudmeddelande till Jocke. Jocke bad mig spela in det här ljudmeddelandet på din telefon. Jag spelade in det och jag läckte det. För att Clue... var tvungen att mörka det, så fick jag läcka det åt Clue. Förstår du vad jag menar? Och det spelar liksom ingen roll om det är Jockes bror eller om det är en gammal kompis eller om vi hade varit vänner nu. Alltså, först hade jag konfronterat Krippa face to face. Först. Jag hade också talat om för honom att det är bäst att du sitter och slipar på en jävligt bra förklaring, för jag kommer gå ut med det här. Mm. Förstår du? Nej, det är vidrigt. Medan Clue är okej med att liksom bara... Han går ju hellre och pratar om Jockes läppar än att prata om det här, förstår du? Mm. Det är det som är skillnaden. Och jag är lika vidrig som han. Men inte på det sättet. Men på det, när det kommer till drama. Mm. Alltså jag kan vara grov som fan. Men jag är grov framför en kamera här och nu. Förstår du? Och det är det som jag också tänkte på när Loa, det som du bad om ursäkt för i början här med att jag är en mobbare. Dadada. Det enda jag tänkte på när jag såg den första videon där ni pratade om... att Clue är så tyst och jag är väldigt verbal och bla bla. Därför att leta fram en print från någon där jag snackar skit om en annan person. Mm. Varför finns det inga anjo-prints på när jag snackar skit om folk? För att jag säger det direkt till kameran. Exakt. Förstår du? Jag sitter inte bakom ryggen på folk. Har jag något emot er på säga svär,
så kommer inte jag, även efter den podden så skulle jag kunna satt och snacka massa skit om er till folk. Mm. Och folk har haft print på det. Men det finns inga prints på att jag snackar skit om er. För att om jag verkligen blir upprörd och vill er någonting så kommer jag antingen kontakta er eller så går ut så märker ni det i min nästa YouTube-video. Mm. Förstår du? Mm. Jag sitter inte bakom ryggen på folk och sitter... För det, det finns hur mycket DM som helst när Clue skriver snackar skit om folk. Krippa snackar skit om folk. Det finns alla möjliga som snackar skit. Varför finns det inga prints på när Anjo snackar skit om någon bakom ryggen? För att du inte gör det. För att jag säger det i kameran. Just det är skillnaden mellan mig och han. Därför kan jag framstå som en mobbare för att jag gör det framför kameran. Men, jag säger vad jag tycker framför kameran. Ja, det jag är med det där 100%. Men jag vill bara gå tillbaka till det här att det var sminkade blåmärken. Vloggen kan lika gärna... Hon kan ju lika gärna vara sminkad i vloggen. Hon kan ha sminkat över det. Eller så har det skett efter vloggen. Så att, hur vet vi att det är sminkat? Har någon liksom... Så. Eller... Alltså det var ju Bauan som gjorde den där granskningen. Hela den, alltså Bauan på TikTok som gjorde hela den granskningen egentligen. Men Pippa kunde ju visa... för att hon har lagt upp... Nej, så här var det. Bauan hade kontaktat henne. Så var det. Frågat, jag ville ha exakt tid och datum när fotot är taget. Mm. Okej, okay, då fick han det. Och av henne då. Hon gav datumet till Bauan. Bauan hörde sen av sig till Krippa. Jag vill ha dina råfiler från vloggen så att jag kan se datumen när du har filmat den här vloggen. Han fick det. Och kunde matcha att hon påstår att blåmärket skulle ha kommit innan videon har filmats. Men då kan hon lika gärna sminkat över dem. Alltså... Så skulle det kanske kunna vara. Men alltså, du kan ju se också i hans vlogg att hon är helt nyduschad. Alltså, man ser att hon har ju inte något annat smink överhuvudtaget. Men som du säger, absolut, det skulle kunna vara så. Ja, alltså, sminkar över blåmärken. Nu säger jag, inte att jag säger inte att det är så, men så här, för alltså, andra kvinnor som blir utsatta... i detta nu så här, det är säkert väldigt enkelt att man bara viftar bort det med att det är smink, men det borde vara minst lika enkelt att vifta bort det med att det är översminkat så att man inte ser det. Alltså det är upp till, alltså det var ingenting som direkt hon kom ut och besvarade med att jag sminkar över. Nej. Eller någonting. Alltså, det alltså hon, där kunde hon gjort det bättre. Hon var snabb att läcka blåmärkesbilderna, varför kunde hon inte bara då gå ut och dementera och säga nej, men jag hade sminkat mig den dagen. Förstår du? Alltså, jag vet inte. Då hade man ju förklarat det. Så att jag sminkar mig över för den vloggen. Mm. Liksom. Och hon visar ju andra blåmärken. Alltså så här... Jag vet inte, det var så jävla konstigt. Alltså, men det var ju väldigt random blåmärken. Ja, alltså grejen så här... Hela den här jävla historien, alltså... När det kommer till Krippa... Alltså, när det kommer till Krippa och Linnea just känns som att... Det är väldigt... planerat från hennes del tyckte jag med alla inspelningar och att jag exposade ju faktiskt att hon klippte i sina inspelningar också. Klippte bort sig själv när hon skrek och sånt. Och det visar ju jag. Alltså, och bara där är liksom så här, redan efter en sån grej så tycker jag att trovärdigheten försvinner rätt mycket också. Krippa gjorde samma sak nu när han skulle visa upp ett inspelat samtal med Jocke, när Jocke sitter i bilen och han sitter i bilen. Då börjar ju han i sin video att visa från 11 minuter och framåt. Han öppet exposar sig själv att han inte visar hela samtalet. Jag bara, vad bra, för att jag har ju hela samtalet. Och det roliga är att i videon innan han visar det här samtalet så säger han att Jocke är vidrig för att han lät mig spela in samtalet. Sen går han ut med samma samtal som han själv har spelat in från sitt håll som Lilia spelar in åt honom. Och sen så läcker han bara slutet av samtalet när jag har hela samtalet. Ja, det där är weird. Förstår du? Men alltså, det är så mycket saker. Har man sett allt jag gör från början till slut, inte typ så här, kolla lite grann, kolla något hit och dit, kolla någonting på TikTok, highlight. För det finns de som kollar på varenda grej jag gör. Och de kollar från början till slut. Ja. Noga. Ja. De har hängt med. De vet. Förstår du vad jag menar? Sen förstår jag att det alltid kommer finnas folk som typ säger, fast det skulle kunna vara så och så. Har du sett allt mitt så skulle du inte ställa den frågan. För där finns det. Alltså, förstår du vad jag menar? Mm. Ja. Jag menar, ni har ju öppet sagt att ni inte har sett hela min förra video. Jo, jag har sett hela din förra. Det har du jag. Du såg hela. Jag har sett hela. Snälla, för det, alltså. För det var en grej jag kommenterade ju i chatten sist. Det var att jag bara, fan, det kliar i hela min kropp att ni pausar
Och sen så spekulerar ni någonting. Ja, fast det kanske är si och så, si och så. Jag tänkte, hade ni spelat 10 sekunder till så hade jag förklarat för er exakt vad det var. Ja. Vet du det där? Vet du varför jag gör så? För att så här, fan, jag kommer komma till studion, jag har 40 timestamps. Ali kommer bli så irriterad. Så det är bättre att jag gör en lite så här, någon liten sekund kortare typ. Men Ali, varför blir du irriterad? Nu får ju views ju. Ja, ja. Nej, alltså vi... Nej, alltså han blir så här, alloj, hur ska vi för det första, det? För det första är det Pablo faktiskt, okay, som blir irriterad över många timestamps. Men vi kan inte ha, alltså, för hur många timestamps som helst, för att vi vill liksom kompensera och komprimera videosarna och ha det liksom mest, vad ska man säga? Juicy. Ja, mest juicy basically. Och vi har gett ansvar... Det enda som störde mig var just att precis innan jag skulle förklara någonting, så satt ni och spekulerade i typ 10 minuter. Men jag kan fattar, inte vara lite så här mysigt? Nej, det bara, titta 10 sekunder till så att ni fått svar på allting ni spekulerar. Jag fattar. Det är faktiskt, som sagt, det är ditt ansvar, Loa. Men att ta, det är inte lite mysigt att ta med, att ta med de viktiga timestampsen. Ah, jag kan inte skylla på någon attans. Men är det alltid så eller har det varit så en gång? Nej, men det var ju så då. Det har hänt förut också. Okay. Men just då var det så här... Bara, för ni satt och diskuterade så länge om det där. Shit, hade ni bara playat. Men hela egentligen ni satt och diskuterade det här, för ni satt liksom och så här spekulerade. Det kanske var så och så, det kanske var så här. Just det. Bara, 10 sekunder efter att ni pausade så förklarade jag allting. Jag ska förbättra mig till 100%. Ja. Alltså jag måste, men det kan ju också vara lite mysigt att vi pratar så här, spekulera lite. Ali, fru Loa, alltså så här att vi liksom spekulera lite så där. Jag förstår att det är frustrerande för dig, Anja. Det är intressant, men de som inte har sett min video bara ser era video. De blir också så här typ, men det kanske är så och så. Men vi är konspirationsteoretiska av oss. Alltså, vi kommer ha en foliehatt. Alltså, vi kommer ha den flashigaste foliehatten när vi får våran studio sen. Alltså. Men Anjo, okej. Okay. Jag tänkte att vi ska ta avrunda. Hur länge har vi spelat in? Typ 2 timmar och 20 minuter. Ja, okej. Men innan vi gör det, jag har bara lite frågor också. På senare tid så har jag sett i kommentarerna i våra videos där folk säger så här, Ali verkar ha något emot Anjo. Upplever du det så? Ja, varför? Why? Chipstuttarna, Anjo. Jag ska inte ha något emot mig, men det känns som att ibland har det varit så... du vet, så här... Ibland kan jag få en känsla att man kan vara så opartisk att man blir partisk. Jag hör dig. Förstår du? Du vill vara så opartisk att du nästan ifrågasätter allt jag säger. Okej, okay, jag hör dig. Förstår du? Men istället för bara typ... För det kan vara typ så här, nu kommer med en print här, okej, ett bevis. Men det känns ändå som att vi kanske måste fråga en expert om den här printen verkligen är en riktig print. Eller om, alltså, du kan gå så långt i din opartiskhet att du typ inte ens tror på bevis. Jag fattar. Nej, men det här kontraktet verkligen signat? Alltså helt ärligt, vissa av dina bevis, jag måste vara ärlig nu, utifrån mitt perspektiv, vi tycker olika i rummet här. Vissa av dina bevis är starkare än andra. Ja. Och vissa bevis som jag ser, jag blir såhär, wow, alltså det här, hur ska du komma undan när du ser en unge här? Alltså förstår du? Du är rasist, basically svart på vitt. Jag kan inte säga emot det där. Men sen har du andra bevis som, det är bevis, men det lämnar ändå utrymme till spekulation. Och jag vill inte bara köpa allt, förstår du? Ibland gör jag det. Nej, och det är bra. Ja. Det ska du inte göra. Nej. Alltså, grejen är så här, som jag sa innan, hade jag haft något emot... alltså hade jag trott att du hade haft något emot mig eller om jag ville såga dig på något sätt så hade du antingen fått ett DM av mig. Ja. För du hade inte hittat någon skitsnacka DM, kan jag säga. Nej. Däremot, eller antingen DM av mig eller så hade du sett din YouTube-video där jag går ut och kritiserar dig för det du gör. Absolut, ja, absolut. Yes. Men det jag säger är att när du är så så är det så små saker så att det... Ja, hörru, ja, absolut. Alltså, absolut. Jag gillar dig lika mycket ändå. Jag förstår. Och det är till och med så här, jag kan säga så här, jag till och med gillar folk oftast mer när de vågar vara kritiska. Det är därför jag gillar Simon, vad är problemet så mycket. Och motvikt. Det första motvikt gjorde i princip var att kritisera mig i hela dramat. Det var det första han gjorde. Det ville han komma hit och intervjua mig. Så vi kan intervjua mig. Han visade det 4 timmar här. Oh, wow, okay. Och gjorde 2 videos på 2 timmar styck. Damn, och pratade om allt. Och efter det, då var han lite så här, men nu känns det som att jag förstår lite mer varför du säger som du säger, varför du gör som du gör. Och då klickar vi, förstår du? Ja. Men jag uppskattade folk...
Jag gör inte när folk bara köper allt jag säger heller. Nej, precis. Och det måste ju finnas något så här annat perspektiv. Och jag är väldigt nyfiken på att höra det. Och så brukar jag känna personligen så här, men då gör man som en våg. Vilket argument väger tyngst? Mm. Och många gånger så blir det ju nu, speciellt efter den här videon, så fattar man, okej, nu tippar det över väldigt mycket hit. Och så vidare. Tsunami liksom. Ja, som sagt, så det är väldigt viktigt att vi får höra, Miklu, hur fan tänker du egentligen när du har sett det här och du har hört de här sakerna, du har betett dig på det här sättet, hur tänker du? Ja, alltså han gör ju sig själv alltså bara den största otjänsten. Ja. Genom att så här, precis. Ja, du kan gå ut och prata på, vi säger, din kanal, alltså så här, men där har ju du makten att du kan styra hur innehållet ska se ut. Här, Anjo har ju inte makten. Nej, hur innehållet ska se ut, utan exakt. Det är ju vi som har det. Alltså, så man kan heller inte vara i Klus position och klaga på att ens views går ner eller ens kanal håller på att gå ner eller att man måste skaffa ett vanligt jobb. När man heller inte... Vad sa du? Eller att ingen tror på honom. Ja, det är det. Om man ingen tror på honom så är det för att han vågar ju inte, till exempel, alltså till exempel med dialogiskt. Ja. Jag och Jocke gästar live. Ja, precis. Det går att klippa, förstår du? Ja. Alltså jag kan gå live, jag kan gå och gästa er, jag skulle kunna gästa vilken kanal som helst. För att jag tror på vad jag själv säger, jag vet att jag säger sanningen. Däremot om man är rädd för att få fel fråga, förstår du? Ja. Så ställer man inte upp på saker. Och det var därför Krippa var så jävla försiktig hos Clu i början också. Ja, jag måste dra nu. Liksom så här. För att Clu ställde lite för jobbiga frågor. Och det var inte ens grova frågor. Men han kysste inte hans arsle. Och då var han tvungen att dra. Mm. Förstår du vad jag menar? Men vad var det för frågor? Jag har sagt öppet, jag förstår Clu varför han var försiktig med vissa saker också. Jag fattar. Och det är det jag menar. Då kan man inte klaga på att ens views sjunker eller ens kanal inte funkar. När hela ens trovärdighet inför det svenska folket just nu är väldigt turbulent. Ja, Loa gör andra tecken. Zero! Så då ska man faktiskt inte klaga. I så fall är det ditt jobb som driver den här kanalen att rätta till imagen som svenska folket har fått nu. Efter att du har fått kritik. Sen, jag måste bara säga en grej till innan vi avslutar. För det var samma sak, för många reagerar på det. På Clu hade ju en video med Tarzan, vet du om Tarzan är? Jajamän! Ja. Han var tillbaka och gästade hans kanal. Mm. Och sen så Tarzan är ändå så här, han är ganska logisk. Och han tittar utifrån, du vet. Och bara typ så här, från mitt perspektiv utifrån, han vet ju Anjo, han är så här, han har alltid varit så här där. Men så fort han skulle liksom säga något vettigt till Clu som Clu hade haft as mycket nytta av att lyssna på, så avbröt Clu honom direkt. Jag har sett den, jajamän, två gånger. Tänkte du på det också? Jajamän. Varje gång han skulle säga något vettigt så blev han avbruten och så switchar han ämne. Och jag undrar så här, fort det börjar bli lite så här att han skulle säga något vettigt. Och vad tror du det beror på? Förstår du? Vad tror du det beror på? Tarzan höll på att säga vettiga saker, men Clu vill inte höra det. Utan Clu vill höra vad han vill höra. Mm. Förstår du? Men Clu vill höra att det är synd om honom. Förstår du? Om Tarzan då säger typ så här, men det Anjo gjorde med tröjan är över alla gränser. Men, så fort man säger men, då kommer Clu dra på sig offerkoftan så du skriker om det. Och det är synd om honom, han kommer avbryta dig för du får inte säga men. Men du vet Clu att på grund av det och det där skadar, ja. Så fort han kom in med de här och skulle liksom, alltså verkligen, han höll ju på att berätta saker som skulle hjälpa Clu. Mm. Förstår du? Mm. Om Clu lyssnade, men Clu avbröt och bytte ämne för att Clu i Clus värld är Clu ett offer. Mm. Det är synd om honom. Alla i hela världen är elaka mot Clu. Fatta och så här, gå ut varje dag utanför dörren med den inställningen. Mm. Samma sak när ni pratade om Clu för något tag sedan. Var inte det första han skrev i chatten? Ja, jag tappar all respekt för dig nu, Loa. Just varför? Det. För att hon inte kysste ditt arsle. Förstår du vad jag menar? Ja. Så det är så han kommer köra. Och då kommer han försöka spela på hennes känslor. Ja, så jag tappar respekt. Jag hade respekt för dig innan. Mm. Men nu när du inte höll med mig i allting jag tycker och tänker. Och du bara för att du inte tycker synd om mig så har jag tappat all respekt men, för dig. Och det är för det ska också då så här... få Loa och bli typ så här. Nej, förlåt. Men jag menar inte så. Okej, Anja är en mobbare. Förlåt, han är en mobbare. Men, förlåt. Så gick det ju absolut inte till från min ände. Utan jag sa nej, alltså så här. Exakt, jag tycker inte. Alltså, jag är en väldigt... I vissa fall väldigt, kan jag vara väldigt lättkränkt. Men i just de här fallen, nej. Alltså, jag tycker inte att det är värsta Biggin fortfarande. Nej, även om det hade varit en bild på hans son. Jag har fucking 200 000 följare som inte tycker att det är en Biggie. Alltså...
Förstår alltså... du? Jag hade, om det var en sån jävla big deal som han får det att låta som, så hade jag varit cancelad nu. Ja, alltså, och sen men då kan han alltså, han kan väl bara göra samma tillbaka. Tryck upp en bild på Elian. Du, bloggbevakning alltså. Skriver till mig. Va? Hon bara, bloggbevakning, vet du om det? Ja, ja. Ja, hon skriver till mig. Hon bara, vad har du tyckt om jag, trycker en tröja med dina barn på? Jag bara, kör hårt. Jag kommer köpa. Vad jag kommer ta för bild när vi är på kolborden eller? Alltså förstår du, men jag har inte en bild på när jag smäkar mina barn med grädde i ansiktet. Men det tycker jag inte heller är fucked up att man gör en smäk. Alltså så här, jag tycker inte att det han gjorde var fucked up. Jag hade lätt kunnat alltså, så här, bara vänta tills jag får barn. Alltså gud vad han kommer. Men jag hade inte lipat heller om någon, om Ali gick och gjorde en tröja när jag gör en, alltså skickar en tårta. Nej, för det är du som har gjort den. Det är du som har gjort så att det finns ordentligt. Ja, jag tycker han får svara på den saken för sig själv. Jag, man, ja, faktiskt. Men säg, Ali, om jag trycker en tröja på dig. Ja. På någon bild som du har lagt upp på dina sociala medier. Ja. Vad hade du gjort då? Alltså om det är en bild som stör mig, som jag helst inte hade velat ha på internet, ja. Någon, på grund av någon anledning, vad det nu kan vara, så hade jag ju inte tyckt om det, alltså helt ärligt. Om det är en gammal bild från förut, säg från typ 10 år tillbaka i tiden. Typ den när vi gick down memory lane. Ja, jag hade inte gillat det. Alltså, jag hade inte gillat det, personligen. Men ja. Nej, det är klart du inte hade gillat det. Men vill säga att din fiende gör det. Ja, då hade jag förväntat mig att det är ju min fiende. Då gör han ju sånt. Så, ja. Då hade jag väl gjort något. Ja, men du hade ju kunnat trycka en tröja på honom också. Ja, jag hade... Alltså, han inte gillat. Antingen sjunkit i den nivån eller så hade jag inte lipat varje halvår typ. Men sen är skillnaden med mig. Visst att han går och trycker en bild på mig när jag var med i Biggest Loser? Ja. Det är ett exempel. Jag hade, vet du vad jag hade gjort? Jag hade bara garvat. Jag hade dött av garvat. Jag hade nog tryckt en bild på dig och spelat dart på typ. Något sånt hade jag ju. Eller bara ta... Alltså jag ger upp ett förslag till han. Ta en tröja på mig när jag står på vågen i Biggest Loser. Ja, exakt. Ja, jag alltså, vet skillnaden med mig sagt... är så här. Jag... Han har gjort mycket grejer mot mig som jag kan bli ledsen över. Mm. Förstår du? Alltså uppriktigt ledsen. Inte bara arg. Men jag går oftast inte ut och försöker använda det som någon form av att dra på mig offerkoftan. Nu ska jag tycka synd om mig själv. Nej. Förstår du? Däremot kan jag besvara med samma mynt. Eller ännu hårdare mynt. Förstår du? Men jag går oftast inte ut och gör en så här... Sitta, för det är också en grej, han har gjort en video, han har öppet erkänt att han hackade lök, höll mot ögonen för att få tårar och fake grät för att Anis Don Demina skulle få hat. Wow. Alltså bro, that's psycho. Nej, att du inte har hört det här. Nej, jag har inte hört det här. Jag har inte hört det här, men det här var psycho, ju tvärlänge sen. Det här är så här Gone Girl metoder. Har ni sett Gone Girl? Ja. What the fuck, inte konstigt att det är helt så här. Ni är ju helt utanför, ni förstår ju ingenting då. Nej, men det här är ju... Jag tog ut det här massor med gånger. Han gick själv ut. Så här, bara för att ta det kort. Först gjorde han en video. Så här, först, vi tar hela historien bara. Okej, vi kör, bara för vi kör. Inte sett ska förstå. Först gjorde han en diss track på Anis Don Demina. Mm. 32 bars. Okej. I den så säger han att Anis knarkar. Han skickar den till Anis. Anis säger, ta bara bort de där två raderna när du säger att jag knarkar. Eftersom att vi är vänner. Mm. Varför dissar man sin vän och kommer överens om? Det är ju skumt. Ja, de vill ju bygga upp hype och göra diss tracks och allting. Det hette inte Shurda Slack 2.0, det kommer inte ihåg vad han hette. Men det hette 32 bars eller någonting, jag kommer inte ihåg. Men någonting sånt. Och då gjorde han... han gjorde två rader om att han knarkar. Ta näsgodis, säger han. Annie säger till honom att vi är ju polare, vi är ju bröder. Kan du ta bort de där två raderna när du säger att jag knarkar? Resten är fine. Förstår du? För vi är vänner. Och då, Clue, han är ju som sagt, alla vet ju om att han är världens bästa vän mot alla. Så han gjorde inte det. Han skiter ju, han hade ju med det ändå. Eftersom han är världens bästa vän. Han bryr sig om vänskap. Så Anis går ut i video och säger, jag är inte ens arg. Jag är bara jävligt besviken, säger han. Vi var vänner, jag bad dig att ta bort de här två raderna. Och du valde att inte göra det för att views var viktigare, som det alltid har varit. På grund av den videon han sa att han är besviken så fick Clue as mycket hat och tappade massa prenumeranter. Så det Clue gör då är att han tar lök, åker till sitt kontor, hackar lök och gnuggar i ögonen för att han ska börja gråta och få röda ögon. Sen gråter han för röda ögon och så fejkar han att han är ledsen. Och så säger han, ni vann,
ni vann över mig. Jag har tappat 5000 prenumeranter. Anis, du vinner. Han, samma sak som han kör. Anjo, du vinner. Hej, jag heter Klu. Anjo, du vinner. Han kör den här varje gång. Alltså, jag har tagit upp det här i flera videos nyligen. Jag har ett tips. Och då han fake gråter för att Anis ska få hat. Sen går Anis ut i en video. Där jag kan skicka det här till er direkt efter om ni vill. Men det han då säger att... För att just det, för att han fick hat. Det hjälpte inte. Ingen brydde sig inte. Eller ingen brydde sig. Och sen så gick han ut i en video senare och sa att... Han fake grät. Han erkände på video att han hade hackat lök och gnuggat i ögonen. Han gjorde Elvis typ. Han erkände det öppet. Så det är ingenting som vi hittar på. Han erkände det själv på sin YouTube-kanal. Sen gick Anis ut och sa typ att det här är återkommande clueless taktik. Han kör offerkoftan, det är synd om mig och gråter ut. Och så säger ju Anis själv, han kom ju till och med ut och erkände att han fake grät. What the fuck? Jag kan skicka det här till er direkt efter. Men varför erkänner man något sånt? Jag har ju lyft upp det här flera gånger på min YouTube-kanal. Bara typ senaste månaden. Jo, jag vet, jag har hört det. Men jag har inte sett videon själv. Det är det. Så alltså videon på han. Men varför skulle man erkänna bara jag hackar lök och fake rätt? Varför skulle man erkänna det? Du vet när Elvis... Han skämdes. För att grejen så folk tog den här bilden från han när han grät. Och gjorde en meme. Och började göra thumbnails med den där bilden. Förstår du? Så fort han hade beef med någon, de använde den bilden. Och Crew Report igen, tog en bild bara när han gråter. Så han började skämmas antagligen för den bilden. Så han gick ut och bara, alla använder den här bilden. Vad heter det? Jag fake grät. Jag grät inte på riktigt, jag hackar lök. Och grejen varför jag vet att han inte ljuger i videon är för att innan han ens postade den videon så ringde han mig och berättade att han hade gjort det. Innan han postade videon så berättade han i mig i telefon att han hade gjort det. Han bara, jag ska se till så att Anis ska få så jävla mycket hat. Och herregud. Så därför vet jag att det var ingen efterhandskonstruktion att han skämdes för bilden eller något, utan han berättade för mig innan videon postades. Det var när bilden blev ett meme som han gick ut och erkände att det var fake. Alltså så här, jag har ett tips så slipper du anstränga dig så mycket nästa gång. I film så använder vi ofta tigerbalsam här under. Jätteeffektivt. Slipper du stå och så här hacka och grejer, det tar massa tid så här. Slipper köpa lök och åka till. Alltså så här, du kan ha den med dig vart du än går liksom. Åker till kontoret, bara hacka upp det och sitta så här innan starta kameran. That's weird. That's so weird. Snyft historien. Som du? Sagt, det är Gone Girl metoder det här. Alltså verkligen. Det är därför jag inte kan ta honom på allvar när han säger att jag mår så dåligt för min du skiter fullständigt i den där tröjan. Lägg av för fan. Du kunde inte bry dig mindre om den där jävla tröjan. Kan inte jag få en sån tröja? Du använder det som taktik för att folk ska tycka synd om dig och hata på mig. Och så funkar det inte. Förstår du? Det är därför jag inte... Hade jag vetat om att han verkligen mår dåligt, jag hade aldrig gjort en sån grej. Nej. Men jag vet att han bryr sig inte. Förstår du? Och varför jag gjorde den där tröjan också, det har jag gått igenom tidigare i min kanal, men varför jag gjorde den tröjan var för att jag satt här i min stol och sa så här, I don't give a fuck, som också har blivit ett meme. Jag skiter i. Håll käft om mig så kommer du aldrig höra från mig igen. Det var den här, nämn mitt namn en gång till. Han har för mycket ego, så han har för mycket ego så han tror att säga fuck Anjo. Och vem är jag då om jag sitter här och säger, tro mig, jag kommer fucka ur. Och så gör jag absolut ingenting. Ja. Vem är jag då? Förstår du? Så då är jag så här, okej, bra. Nu får du fan skylla dig själv. För att det jag också vet när det gäller Clues är det så att jag kan inte få honom att hålla käft. Jocke kan inte få honom att hålla käft. Ingen i hela jävla YouTube-serien kan få honom att bete sig och hålla käft och sköta sina nyheter så som de egentligen borde skötas med sanningen. Den enda som kan få honom att hålla käft är hans fru. Mm. Men jag har ju vet vad hans fru har ju berättat för mig. Öppet, när jag har varit hemma hos honom. Jag skiter i hur mycket han skämmer ut sig. Jag bryr mig inte. Han får skämma ut sig själv hur mycket han vill. Men om någon däremot försöker skämma ut mina barn, det är en annan sak. Mm. Tror du inte att jag lägger det på minnet då? Jo, jag säger okej, din fucking H-unge. Jag kan ju trycka tröja med dig på. Du har inte brytt dig, din fru har inte brytt dig. Men om jag lägger upp en bild på när du smäcker din son med grädde på en tröja, jag vet vad din fru kommer göra med dig direkt efter den kommer ut. Hon kommer att sönder dig. Förstår du? Och då, hon kanske kan få dig att hålla käft för en gångs skull. Just det. Men i slutet av dagen så handlar det om för mig, nu kanske du låter asdryg, men i slutet av dagen handlar det för mig om att hade du bara lyssnat på mig från första början när jag sa till dig, nämn inte mig. Så hade du aldrig haft det här huvudvärkningen, hade haft det här problemet. Du vet, han kan ju göra sitt jobb som om jag vore död. Förstår du? Men han får det låta som att han inte kan göra nyheter om inte han måste prata om mig. Men han pratar väl inte om dig så ofta?
Nej, nu gör han ju det efter att allt det här redan blev som det blev. Men han var ju tyst om ett tag tills han kom ut och sa fuck Anjo. Ja, det där, men det där var också så här. Du står som en matador. Du kan välja att inte locka på tjuren. Eller så tar du fram det röda skynket och... Ja, och du gjorde han det. Exakt. Mm. Så att, alltså så här... Ja, det där som stör mig lite. Alltså, jag vet inte, sen får man tycka att jag är vidrig om man vill. Nej. Men alltså... Tycker i så fall att jag är vidrig för allting som ni ser offentligt. Mm. Förstår du? Mm. För att de flesta människor... Krippa är likadan. Jocke, hur kan du vara vän med en sån här människa? Krippa vet att jag är inte en sån här grov, elak person behind the scenes. Mm. Förstår du vad jag menar? Krippa vet det. Och Jocke vet det. Alla runt omkring mig vet det. Och ni har ju träffat mig. Alltså, förstår du vad jag menar? Ja, ja. Om vi satt och snackat så här random off-cam nu, hade troligtvis att en helt annan stämning. Nej, nej, självklart. Nu är jag ju uppriven och aggressiv. Ja, du, alltså, du är 10 gånger snällare off-cam. Ja. Ja, och det är ju för att liksom så här... Jag ska inte säga att det är en karaktär, men jag plockar fram en del av mig själv som nästan aldrig syns. Nej, nej. Du anpassar ju personlighet efter behov och sådär. Ja, och det gör ju alla. Absolut, beroende på situation, vart man är. Även programledare och, inget konstigt. Och bro, du ska alltså, inte se mig när jag är på jobbet. Jag är en helt annan. Du kommer inte känna igen mig ens. Alltså, det är det jag säger. Och det betyder inte att jag inte är mig själv eller att jag fejkar en personlighet. Nej då, jag bara plockar fram en del av min personlighet som nästan aldrig syns. Yes. Det är inget konstigt. Man anpassar. Alltså, en personlighet är inte bara en sak eller på ett sätt. Vi har ju massa olika sätt vi kan vara på. Och i olika situationer, när du är med din svärmor är du på ett sätt, när du är med din familj är du på ett annat sätt, när du är bland vänner och så vidare. Men du är fortfarande du med dina alla egenskaper. Mm. Så YouTube är du på ett sätt och så vidare. Så det är inget konstigt alls. Så den som skulle säga han är inte sig själv, det är bullshit. Det är bara ditt ensam, behöver inte ens ta den seriöst. Sen också den som bara är samma. Att jag är på ett sätt och framstår som en mobbare framför kameran, det är för att Clue är ju minst likadan, om inte värre, fast han gör det bakom kameran. Jag hör dig. Det är där som folk inte förstår. Det är där. Jag hade inte gjort så här mot någon annan. Jag gör ju så mot den som jag vet definitivt förtjänar det. Alltså, du vet, han förtjänar egentligen mer än vad jag har gjort. Om folk verkligen visste hur vidrig han är behind the scenes. Mm. Det är där som, det är så lätt att bara säga också, om folk bara visste. Ibland jag önskar bara fucking bara... Ibland vill jag bara bjuda in er i vårat liv och se allt vi ser. Alltså, ibland vill man bara göra det. Men... Alltså, vet du vad? Jag hade huggt min högra hand för att få bara fluga på väggen. Alltså. Vi kan skicka Loa som reporter. Alltså... Om Loa får hoppa in i våra grupper. Alltså, hon kan rapportera inifrån. Hon älskar det här. Alltså, det är det enda jag vill. Våran dramakorrespondent, exakt. Dramatolog, som vi kallar det. Exakt. Men då hade du läckt massa med sjuka grejer. Jag hade inte läckt någonting. Alltså det hon gör på sin egen Instagram, det är hennes egna Instagram. Men hon har tillgång till våran Instagram, SES Instagramen, och då är det lite filter. Då har vi lite filter innan saker läggs upp och sådär. Men sen jag går inte ut med alltså grejer. Till exempel det här samtalet, det privata samtalet som jag hade med Julia. Det var ju inte jag. Angelica spelade ju in det. Det var inte jag som gick ut med det. Hon frågade mig inte och jag blev arg på henne för att bara så här, bror. Mm. Men Anjo, jag har en fråga. Någonting som jag också har kommit att ifrågasättas lite granna för är min kritik mot Rask. Jag vet inte om du har hört att jag har varit gått in lite på Rask och så där i vissa av våra avsnitt. Berätta. Ja, nej, jag känner bara så här att jag har kollat en del på hans videos mer förut än nu för tiden. För att jag upplever att han är en sån person. Du känner han 10 gånger bättre än mig, jag har aldrig träffat han, bara utifrån vad jag har sett och vad man har läst på Flashback. Nej, men oh my god. Nej, men lyssna. Vet du vad som skrivs om dig på Flashback, mannen? Jag vet vad som skrivs om dig. Det är inte så mycket som skrivs, det spelar ingen roll. Men hur som helst, det är inte bara Flashback, men det är blandat. Nej. Också det som hände med min vän Ante då. Jag förstår, Ante betedde sig fel. Men efter det så har jag fått en ny uppfattning. För jag såg sidor, för då var det liksom lite mer, inte personligt, men det är en vän till mig som har hjälpt oss i podden och så vidare. Och det var förresten genom Ante som vi kom i kontakt med dig, även om det var tack vare lokal och hela den ruschen liksom. Men då såg jag vissa sidor hos Rask som jag inte hade noterat förut.
Och det här verkar vara någonting som har genomsyrat hans karriär också. Men jag får intrycket av han som person att han är på det sättet att han inte har starka ståndpunkter. Alltså hans moraliska ståndpunkter är inte en stark del av hans karaktär, utan han är mer den typen av person som tar på sig vad som han tror folk tycker är korrekt för tillfället och säger att det är det han också tror på. Och jobbar på det. Men så fort det vänder från vad allmänheten tycker, då vänder han också. Utan han har inga starka ståndpunkter själv som person som han tror på. Han vänder kappan efter vinden lite grann. Han har ingen liksom, ja, stark karaktär där han vet vad han står för. Och han kör på det liksom. Utan han är lite mer så här. Ja, nej, men jag håller med. Alltså, han är inte jättestark på det sättet som jag kanske. Att jag viker mig inte. Ja. Men däremot så kan jag tror folk ser det på olika sätt, för det handlar väl mer om att han har ju inte han var, jag kan säga så här, den karaktär du pratar om nu, det där var inte Rask för några år sedan. Tvärtom, han var stenhuvud förut. Okay. Han vägrar ge sig även om han hade fel. Även om han visste om han bevisade liksom att han hade fel. Yeah. Han hade fortfarande inte fel. Och därför kallar vi honom för narcissist back in the days. För att han var en person som, nej, jag har aldrig fel. Jag har aldrig fel. Och bla bla. Nu har han försökt att förbättras. Det är så jag ser på det i alla fall. Han försöker förbättras, att om han säger en sak och så kommer det ut att han hade fel, då kan han gå ut och säga jag hade fel och be om ursäkt och vända. Förstår du vad jag menar? Men det är också så här, vissa ser det som kanske någonting att man är en kappvändare. Jag ser mer, alltså det är nog mer i så fall att i mitt perspektiv att han har lättare för att erkänna att han har haft fel, möjligtvis. Men är det verkligen det du syftar på? Det är värre om du går tillbaka igen sen. Alltså, förstår du vad jag menar? Om du säger en sak, jag hade fel. Mm. Jag hade fel, dumt om mig. Och sen går tillbaka igen, det är en annan sak. Det kanske du anser att han gjort, jag vet inte. Mm. Men han har inte alls det här som du säger, att han är inte lika stenhuvud som jag. Men han var ju där mer förr. Men jag tror han är också rädd för att bli den han var förr också. Så han blir överdrivet åt andra hållet istället. Ja, jag fattar. Jag hör vad du säger. Jag kollade inte på hans content förut när han var stenhuvud. Men jag har sett hans content nu. Och jag känner inte till att han var på det viset förut. Men det gör inte heller rätt att du blir helt åt andra hållet istället. Så att man vet inte vart man har det längre. För att ena gången så tycker du si. Men sen så tycker Anjo något annat. Då tycker du också något annat. Och sen så tycker jag känner att hans ståndpunkter baserar sig väldigt mycket på vad du tycker, vad Joakim Lundell tycker och vad typ, låt säga, allmänheten tycker. Jag kan inte sätta han vart han personligen står, utan det är mer så här, han bara följer vinden liksom. Och jag kan inte lita på en sån person. Det är lite så som du tycker om Clue till exempel, han har sina hala metoder. Jag ser det här som en hal metod också, att bara få synas och höras. Och man gör det nu på ett säkert sätt istället för att göra det på ett osäkert sätt. Och det är genom att, låt säga, man blir vän med er. Och sen så kör man bara erat race. Man blir, låt säga, en megafon åt det ni säger istället. För att man hoppas att det är det här folk gillar. Jag håller med dig. Har du något exempel? Alltså, kommer du på något exempel på hur han har vänt? Eller? När han har vänt. Ja, alltså, vi hade ju det här exemplet med han... vad heter han? Prefab-personen som han hade gått in på väldigt mycket. Och sen så vände det helt plötsligt från Joakim Lundells håll. Och då vände det också från hans håll. Så det där har jag ett exempel. Och sen har jag även ett annat exempel där han var, jag tycker han var ohederlig i hur han hanterade Ante-processen, det som hände mellan han och Antonio. Jag vet att Antonio betedde sig fel, han förtjänade den kritiken han fick. Men sen var det väldigt mycket annat som tillkom som jag tycker var ohederligt från Rasks håll. Och det fick mig också att få en viss typ av syn på honom. Jag fattar. Grejen är så här, det här är så jävla jobbigt för att jag fattar ju att han ser ut så på grund av att han vände som han gjorde. Och jag lägger mig inte i vad han postar eller inte postar. Nej, alltså, folk tror typ att vi säger vad han måste göra och inte göra. Sådär. Jag ska skriva till Loa för att jag kan inte säga det här. Jag vet vad du menar. Jag kan inte berätta det här. Jag vet precis vad du menar. Det är därför jag också är tyst. Säg vad du tror. Nej, jag tänker inte säga det.
Det är därför jag är tyst. Du vet vad som hände? Ja. Okej, jag kan säga det. Ska jag säga det? Nej. Och vet du vad som hände? Nej, men jag tror jag vet. Vet du? Jag har ingen aning. Va? Va? Jag såg någon live på TikTok där det var så här att han hade typ... han, personen vi pratade om, vad fan heter han? Prefab? Ja. Erik? Eller något sånt. Vad heter han? Anders? Ja. Ja, prefab-personen hade sagt att han hade tagit ett snack med Rask. Har han sagt det live? Någonstans såg jag det. Oh. Jag vet inte vart, om det var TikTok eller whatever det var. Att han hade tagit ett snack med honom. Och Lova, kolla telefon. Och att det sen har löst sig efter att de har tagit det här snacket. Mm. Och jag tolkar det här snacket som någonting annat, ett normalt snack. Alltså det var inte ett normalt snack. Som bara, hörru du, ska vi ta en fika och prata lite grann? Utan jag tolkar det. Det är så vissa människor ibland vill framstå på sociala medier. Förstår du? Ja, ja. Och grejen är så här att jag kan säga så här bara. Lova, du får visa de andra vad jag skrev, men grejen är så här, något som kan irritera mig lite grann är att jag fick ju höra att Rask gjorde den här videon. Sen fick jag höra på omvägar att Andreas då, jag egentligen inte ens prata om det överhuvudtaget för att jag känner inte ens killen, jag orkar inte ens ha någonting med honom att göra egentligen. Men det jag fick höra då var att han ville ju komma hem till mig och ta ett snack med mig för att han tror att det är jag som styr vad Rask ska lägga upp på YouTube. My God. Okej, men vadå komma hem till dig och ta ett snack med dig? Vad betyder det där? Ja, han ville komma hem till, han vill ha ett möte med mig. Hemma hos dig? Varför skulle du vilja ha det? Ja. Det är det här jag menar när jag har sagt, vem är han? Men vänta, det här kan ju tas som ett hot. Ja, men det är grejen, jag har inte pratat om det. Nej. För att han har valt att inte prata om mig speciellt mycket. Jag hör det. Jag vet att han kritiserar mig om krippadramat för länge, länge, länge sedan. Jag har länge värdering i det, för jag får ju kritik av folk lite här och var på TikTok också. Och han har inte skrivit till mig privat. Nej. Någonting. Mm. Han har skrivit jättemycket till Jocke. Han har skrivit till mig privat också. När Rask gjorde den här videon. Och Jocke förklarar för honom klart och tydligt. Jag har ingenting med den här videon att göra. Folk tror att vi sitter ihop. Alltså förstår du vad jag menar? Grejen så här. Rask. Jag kan säga så här då. Okej, jag ska vara ärlig. Folk tror att Rask blev hotad till att ta ner videon. Det stämmer inte. Jag och Jocke sa åt honom när vi fick se videon, för vi visste inte att han skulle göra sån video. Då sa vi till honom, vad fan är det här för någonting? Rask, vad är det här för jävla skitvideo? Alltså så. Och vi gav honom kritik behind the scenes. Och han fick ju väldigt mycket kritik också i kommentarerna. Men han var typ så här, han bara, nej, jag står fast vid min åsikt. Jag tycker så här, jag tänker så här. Och det finns mycket som pekar på varför jag ska tro och tänka så här. Och då så sa vi till honom att ja, men du kan inte säga halva saker och sen förvänta dig att jag bara, det här var en pissig video. Och jag sa så här till honom, jag bara, du får göra precis vad du vill. Men jag skulle aldrig posta en sån video. Och om jag var du så skulle jag ta bort den här videon. Varför? Och då tog han bort videon. Men varför hade du inte postat en sån video, eller varför var det den? För den var helt hjärndöd. Vad var det? Det fanns ju ingen vettig, alltså... Vad är det för random video? Bara helt, alltså förstår du? För det är också, för så kan jag tycka ibland med Krippas hjärndöda videos också. Drar in saker i det här dramat som egentligen inte har ett skit med att göra. Vem fan bryr sig om ifall Julia dejtar en snubbe? Det skiter jag fullständigt i vem hon dejtar. Hur han ser ut eller hur han beter sig eller för sig. Det skiter jag fullständigt i, för han har inte någonting med det här att göra. Samma som när Krippa ska ta upp Jockes uppväxt. Vad fan är det här med Linnea, att hon satte det i häktet att göra? Förstår jag? Menar, det som jag sa till Rask, att nu känns det som att du har inget att prata om, så du börjar sväva ut utanför. Så länge du har någon form av koppling till det här. Förstår du vad jag menar? Mm. Och då blir det så att du börjar prata om vem Julia dejtar. Who gives a fuck vem Julia dejtar? Förstår du? Så jag sa till honom, jag har inte på sig. Om jag var du, jag hade tagit bort den. Och då gjorde han det. Mm. Men han lyssnade inte på hatarna eller någon kritik. Han fick inte något samtal, han blev hotad så. Så att de tvingade honom att ta bort den. Utan han tog bort den för att vi sa till honom att det här var inte en bra video. Du borde ta bort den. Okay. Sen att han gjorde en video där han gick ut och vände på steken och började säga typ att han är en bra kille som jobbar med ditten och datten och allting. Det har inte jag heller någonting med att göra. Förstår du vad jag menar? Jag hade inte gjort en sån video heller. Alltså, jag hade inte gjort den första videon, jag hade inte gjort den andra videon heller.
Ja, jag fattar. Okej, nu jag tänkte vi ska avrunda. Jag har sista frågan nu. I hela det här dramat då som började snart för exakt ett år sedan. Snart. Mm. Och då var den stora frågan, vem ljuger? Linnea eller Krippa? Har han våldsfört sig på henne? Eller har hon ljugit om honom? Och nu efter allt du har gått igenom, du har träffat de här människorna, du har varit hemma hos dem, spelat in härliga klipp. Vi hoppas det kommer en till sån, för de har bjudit in dig igen. Vart tror du sanningen ligger efter allt du har fått se nu? Din magkänsla, spontana tanke. Bara spekulation, det är ingen fakta, för vi vet fortfarande inte. Det är det svenska folket vill veta, vi vet inte. Alltså jag tror fortfarande Linnea har gett Krippa täng. Så pass mycket att han börjar blöda och grejer, näsblod och det ena och det andra. Jag vet till exempel att Julias syster fick se en video på när han blev sparkad i huvudet, så att det är så här, det är svårt att liksom dölja såna grejer. Däremot, jag tror inte att han har slagit Linnea på det sättet som hon vill få det att låta som att han har. Men du skulle inte förvåna mig om han har tagit igenom med hårdhandskarna, om du förstår vad jag menar. Alltså tagit tag i henne på ett olämpligt sätt. Mm. Det skulle faktiskt inte förvåna mig längre. Men däremot så finns det ju liksom inga bevis. Nej. Alltså så som... omöjligt att säga. Och hennes video, de vill länge ha ut honom. Så här, det är så mycket den videon också som pekar på att det är lite Amber Heard-historien, förstår du? Ja. Alltså så här, det påminner väldigt mycket om Amber Heard. Mm. Jag fattar. Grejen. Så som man försöker vrida på... Alltså, visar upp som bevis ett kort klipp där hon gråter i 3 sekunder ute på gatan. Ja. Det bevisar ju egentligen ingenting. Alltså, så här, jag tyckte att jag... Om man ska hårdra det. Jag tyckte att jag var smart när jag blev utsatt. Jag skickade ju till min mamma och bara fråga inget, och så skickade jag bild och så raderade jag det. Alltså jag vågade ju inte ha sådana där grejer på min lur, för han går ju igenom min lur till exempel. Ja, men och sen så här saker som att hon tog hans telefon, hon raderar hans YouTube-kanal. Alltså raderar hans sociala medier. Hon gick in och började avfölja massa brudar och grejer. Alltså vet, alltså folk har glömt hur allting var från början. Precis. Ja, så precis. Hur mycket jag än hatar Krippa nu, så har jag ändå valt att inte ta bort en enda video från dag 1 när jag supportade Krippa. Mm. För att om jag gör det så raderar vi historia. Förstår du? Vi raderar ju det som egentligen hände. Sant. Så om man känner att man behöver påminna sig själv, så kan man gå in och kolla på min första video. Ja. Då kommer du bli påmind om hur det faktiskt var från början. Ja. Helt sant. Han tar ju bort dem som han raderar ju alla sina videos. Ja. Hon raderar sin video, han raderar sin video. Jag tänker på att de kan inte stå för vad de har sagt. Mm. Alla mina videos är kvar. Mm. Skulle du säga att jag supportade honom. Förstår du? Absolut. Skulle du säga det finns... Vilka är dina topp 2 videos sen du började som du tycker förklarar den här historien bäst liksom? Har du Jag har ju en typ sammanfattningsvideo som jag tyckte var väldigt bra. Den heter något med dokumentär, tror jag. Krippa, fallet, dokumentär, tror jag. Jag ska kolla. Jag ska bara scrolla ner igen. Jag har den. Här ska vi se. Dokumentär. Krippafallet. Vem ljuger? Frågetecken. Okej. Okay. Den har jag ju som jag tycker är väldigt bra. För den sammanfattar väldigt mycket. Mm. Har du kvar er intervju, du och Krippa? Ja. Grejen är den. Det är så här också med Krippa, varför jag har stört mig så mycket på hur han beter sig nu och får låta som att det visst håller igång allting. Och, ja, han har gjort 6 videos och bla bla bla, jag vet inte vad. Det här att folk är typ så här, men videos som intervjun med Krippa på din kanal. Jag har aldrig haft en intervju med Krippa på min kanal. Ja, det var på hans kanal. Det var i min studio, men han släppte den på sin kanal. Så var det, det är sant. Och grejen är så här att jag vet också om varför han gjorde det. Var ju för att först och främst så sa han bara... Är det okej om vi släpper den på min kanal, för jag behöver pengarna, sa han. Jag bara, visst, absolut. Det kan vi göra. Det spelar ingen roll för mig. Men sen var också så att han kan ju då välja att radera den när han känner för det. Men du just har väl det. Råfilerna, eller? Vad sa du? Har inte du råfilerna? Jo, det har jag. Ja. Men det känns konstigt att ladda upp den nu. Däremot har jag använt delar av den, för jag har ju råfilen. Bro, alltså, ladda jag upp, man. Jag delar av den i mina videos för att bevisa när han ljuger. Jag tycker att du ska ladda upp, som Ali säger. Ja. För att det är bara så här... Här gubben, alltså så här... Bara för att du har tagit bort den, så kan vi påminna... Jag har ju Elias gamla video också.
Vem? De säger Linneas video som hon gjorde mot honom. Ja, ladda upp bror. Alltså det här är ju underhållning. För även den videon så skulle man kolla på den igen och kolla på hur Linnea pratar om honom nu. Ja. Förstår du hur vidrigt det är? Då är man såhär, så du ljög då alltså hela den här videon. Alltså jag ber dig ladda upp. Ljuger du nu? Ladda upp. Förstår du? Ja, ladda upp. Svenska folket vill se det här. Ladda upp. Men de finns redan. Reuploads. Ja, okej. Just det. Så jag tror Krippas video har över 100,000 views. Alltså. Jag ska nog kolla på den ikväll. Om du söker på Krippa, min sanning. Egentligen hette det min historia från början. Men de har döpt den till min sanning. 120,000 visningar. Stabil. Och under finns det också, nu pratar jag. Det är Linneas video. 134,000 visningar. Shit. Okej. Okay. Tänk, det här är pengar de själva redan hade kunnat tjäna. Mm. Ja, men de tjänar pengar på kasino och penningtvätt. Eller vad det men är. Någon tjänar bra på att de raderar sina videos. Så är det. Någon tjänar väldigt bra alltså. Man skulle varit lite snabbare på den bollen typ. Nej, men okej, jag har inga fler frågor faktiskt. Jag raderar inte mina videos. De finns kvar. Och reuploadar man min så får jag ett meddelande direkt att någon har reuploadat hela min video. Okay. Då tar jag bort det såklart. För jag vill inte att de ska tjäna alltså, pengar på dig. Vill man se videon så kolla på min kanal. Ja, definitivt. Den grejen reagerar, den annan så bara reuploada. Liksom. Ja. Sant. Men okej, okay, jag har dock inte en fråga till dig utan mer en fråga till er. Mm. Vi pratade lite innan vi började spela in om att kanske göra så här mukbang julbord tillsammans med Anjo. Ja. Skriv i kommentarerna för att alltså, jag vill verkligen göra det. Då kör vi en så här Q&A allihopa så här grilla Lisen, mig, Ali, Anjo, alla alltså utan Pablo. Vi kör kräftskiva. Ja. Det är fel årstid va. Det kan vi göra. Det kan vi göra i augusti nästa år. Ska vi åka ner till mig på västkusten. Kanske säga hej till Klo eller någonting. Nej, men det hade får varit fett kul. Ja. Så skriv vad ni tycker. Vi får i alla fall komma och hitta på någonting i Norrköping snart igen. Ja, ni är välkomna till min studio. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Jag ska få hit Jocke eller något också. Ja, det vore det kul. Det jättekul. Nej, men... och testa hans läppar. Exakt. Nej, men vad heter det? Det här var så gay. Jag menar att Loa skulle det, men... Va? Ja, jag vet inte. Ja, man. Vi du kan, är singel, ja, bror. Sant. Alltså, det är bättre. Hallå, jag dejtar faktiskt. Okej, då. Pablo, du får ta den. Så. Ja, knas. Skicka Pablo. Nej, men jag har inga fler frågor faktiskt. Nej, och jag vill tacka att du alltid, som vanligt... I din, alltså i vanlig ordning du ställer upp och du vill liksom så här alltid dementera. Stort tack att du ville ställa upp och fett stort tack och förtydliga saker och frågor för oss som vi hade efter alla de här reaction videosarna så det har varit supergivande och tack så mycket Anjo. Inga problem och som jag brukar säga till eller jag skrev till Loa också behind the scenes att om det är som man undrar någonting så skriv till mig. Mm. Alltså, jag kommer inte vara så här som typ jag vill inte svara på det. Eller vad det nu än är. Ja, förstår du? Alltså, du duckar så att man inte spekulerar för mycket ibland om vissa saker. Yes. Ibland kanske jag sitter på svaret. Ja, absolut. Det kan vi bli bättre på. Ja, det är bra. Dunder. Okej då, Anjo. Ha en trevlig kväll. Hälsa Lisen och ta hand om familjen. Tack. Må bäst. Ciao. Hej. Ciao. Hej.